Cyklopmannen. Jag gillar hundar. Vufsingen, vufsingen, vufsingen. Men det gör inte jag. Så dessa. Vufsingen, vufsingen, vufsingen. Vufsingen! Jag gillar hundar. Jag gillar inte hundar. Jag bestämmer att du gillar hundar. Jag bestämmer att du inte gillar hundar. Men då gillar du ju hund, hund, hund. Jag gillar kor. Vufsingen.